Oj, oj, öppna, starta fort. Alltså den här, vänta, ser du vad jag pratar om? Wow. Alltså idag, shit. Vi har precis varit och tränat. Jag har inte vloggat det, men klockan är morgon fortfarande och vi ska in till huset, dricka kaffe, duscha, göra ordning oss för dagen och sen ska vi starta den här dagen på riktigt. Let's hit it. Let's hit it. Jag bor ju fortfarande i Danderyd. Det är inte långt kvar dock. Här har vi huset. Kan man få skryta lite eller? Säg det. Att jag kör 2 pass idag. Wow. Lukas har liksom signat upp sig på 2 bootcamps. Så det är med Lovisa och Bianca hos Damla och så är det med alla på Fightbox. Och han kör alltså klockan 6 på morgonen och klockan 9 på morgonen. Var det bulldog efter det här? Okej, hörni, jag har duschat och nu ska jag ta och sminka mig lite för dagen. Det är jättelänge sedan jag pratade om smink, känns det som. Och jag har under sommarens gång hittat några favoritprodukter som jag tänkte visa för er. För att ni är bäst och ni förtjänar det. Jag använder inget annat än Maybelline Dream Urban Cover Foundation. Alltså jag tycker att det är den bästa foundationen jag någonsin testat och så är det med det. Och nu är jag liksom mellan en sommarbränna och en höstallis. Så jag använder Natural Beige och Golden Amber och blandar. För grejen med den här foundationen, nu har jag pratat om det innan, men och det här blir också reklam för att jag jobbar med Maybelline. Men den här är liksom lätt på hyn, den känns inte liksom tjock. Jag tycker den ger ett väldigt så här naturligt glow, så det känns som att det är, den är ett med hyn, kan man säga. Jag som annars är ganska torr vill ha en foundation som ger ett lyster och som inte kakar sig liksom. Och nästa favoritprodukt är att jag har blandat en concealer från Hourglass med min ljusa ljusa concealer från Tarte. För att den här är lite mer, den är täckande, den är lite krämigare på något sätt. Så den har jag bara lagt så. Och så har jag jobbat in den. Så den här har jag haft för att täcka. Och så använder jag den här för att ljusa upp. Och då använder jag inte mycket för den här är sjukt dryg. Så, och så fäster jag den här med lite translucent powder. Och absolut inte mycket, för det har jag också gjort som misstag innan. Så. Nästa produkt som är min absoluta favorit, alltså så här, rutin, är de här contour sticksen från Nude. Alltså jag fick hem ett bud med de här och det tog ett tag innan jag testade dem, men när jag väl testade dem så kände jag att det här är bra. De här funkar skitbra när du är liksom solbränd och du vill inte ha massa puderprodukter utan du vill jobba med krämer och sånt. Då är det de här contour sticksen. Och då har jag en färg som är heter Bondi Bay. Som jag bara konturar med så. Lite på nosen. Och det jobbar jag in. Och när jag använder den kalla tonen som är då Bondi Bay, så går jag med terracotta som är en annan stick i en lite varmare färg. Och så har jag den som en liten solkysst bronzer typ. Jag ska se att galen ut innan man är klar. Ett knep är också när du kontorar, glöm inte att lägga på nosen. För att det är många som bara gör streck, streck och så är det allt typ. Men solen landar alltid på nosen och därför är det brun där. Så det är jättefint att liksom lägga lite rouge eller lite varmare puder eller varmare contour stick. Så när jag gjort det här och blandat in allting så använde jag mitt favoritmärke Kaja. Och då använde jag paletten Classy och då kör jag den tonen, den kalla, för att liksom lägga en contour. Och sen så har jag världens bästa bronzer. Den som heter Gold Coast. Ni ser ju hur, alltså den här är så flitigt använd. Det hände någonting när den här kom till min sminkväska.
Mitt smink blev 10 gånger bättre. Så jag är evigt tacksam Kaja och allt de gör för mig. Okej, så den här kalla tar jag. Så. Och bara lägger som en lätt, alltså den här. Jag vet, jag gör ju alltid så här. Det är som att jag drar mitt ansikte för att lägga skuggan. Så ser jag upp i pannan. Och när jag lagt den kalla skuggan, liksom i yttre delen av ansiktet, så använder jag Gold Coast med samma borste. Liksom jobbar närmare mittendelen av ansiktet. Den är väldigt pigmenterad så jag använder inte så hårda penseldrag. Och nu, alltså det är många favoriter så hang with me. Det här ska inte vara en sminkvideo men nu blir det lite. Den här produkten blev jag tipsad av Layglobe på Instagram, och om ni inte följer henne så gör det, för att hon har de bästa både hudvård och sminktipsen, och hon jobbar hårt. Hon jobbar hårdare än tomten på julafton, för att hon ger oss så grymma tips, varav en är den här Glow Glaze Stick från Becca. Då är det alltså en stick. Det gör den finaste highlighten, alltså den här kan använda helt utan smink och det ser ut som du lyser inifrån. Så jag brukar ta den på ett finger och så brukar jag bara dutta på så. Och det som är så nice med den här är att det är liksom inget skimmer. Den är mer så här blöt. För att ni vad jag menar, den ser väldigt, väldigt naturlig ut. Så den lägger jag på kindbenen, under ögonbrynet, till överläppen och på nostippen. Så det är ett helt otroligt tips som ni får av mig här, bara sådär. Varsågod. Och sen när jag lagt det då, så har jag givetvis Kajas, vad heter den här? Alltså jag använder de här produkterna så mycket så de försvinner. Ja, det här är en highlighter från Kaja som är helt otrolig. Men nu när jag lagt den här så får jag vara försiktig och inte lägga för mycket av highlighten. Så jag bara fäster typ det som är blött. Så lite rouge från samma palett från Kaja. Den här, det är den finaste färgen. Jag gillar inte rouge förrän jag fick testa den här färgen. En idag made sense. Jag tror det är mina favoritprodukter som jag inte pratat om innan. Jo, just den här också. Jag använder ju mycket Kaja nu, men jag använder Kajas Glow Spray, vad den nu heter. Den som är för glow och inte den som är hydrate. Ja, i alla fall. Men den tog slut, så då fick jag hitta en ersättare och då testade jag den här som är från Beauty Blenders egna märke som heter Redo. Och alltså jag varnar er, använd inte för mycket av den här, men precis rätt mängd och det ser ut som att du återigen lyser inifrån. Så den här sprayar jag bara liksom max 3 spray. Tips. Jag ska göra det sen. Nu ska jag göra ögonbryn, ögon, läppar och sen startar vi den här då. Minns ni de här mackorna jag alltid tjatat om förut? Ni vet med Friggs och flingsalt, eller Philadelphia, avokado, flingsalt och rökt skinka. Jag har inte ätit dem på hela sommaren, men nu. Nu ska jag äta dem. Och sen ska vi inte stanna. Och ska jag dricka mitt kaffe också. Så. Nu ska jag gå och fixa mina bryn. För det är på tiden. Grejen med mig och Felicia är att varje gång jag är här så skvallrar vi som aldrig förr. Jag vet allt. Det är så mycket konfidentiella saker som pratas om i det här rummet. Det betyder att jag har ett eget rum, kan jag bara säga. Yeah. Och att det inte är så många som sitter utanför. Det är faktiskt, jag kan liksom, jag känner det när jag trycker på ringklockan att nu börjar det bubbla. Men det är väl skönt att du kan ventilera. Ja, men det är här det kommer ut. Alltså Alice har faktiskt gått hos mig i typ 100 år. Och jag pratar mer om mitt liv här än vad jag gör när jag är hos min psykolog. Åh oh, jävlar. Ska jag fakturera extra? Nej, det är inte så mycket. Men alltså, det är inte bara bryn som lagas här. Nej, men det är faktiskt sant. Det är fler än du som lättar på hjärtat. Och du bara, I have had enough. I can. Det kommer med yrket liksom. Jag förstår. Okej, okay, så att det här är... Nu har du ju ifyllt också. Jag har fyllt i. Oj, vad jag spottar, det är bra där. Men i alla fall, det här är före. Look at me. Look at my brows. Fint för mitt ord, jättefina. Tack så mycket, de är helt nya. As usual. Felicia är så jäkla duktig. Och hon känner mina bryn bra nu. Alltså vi började
Men så tjock jag bryn. Och nu har jag liksom smalnat av dem. Och jag tycker om det. Det känns att det passar mitt ansikte bättre. Mm. Mina ögon kom fram mer. Mm. Nu ska vi till lägenheten. Men ni får vänta med att se det. Tills... Det är han. Är det en kändis? Det tror jag inte. Oj. Han var trevlig. Tills nästa renoveringsvlogg. Det är det jag ska säga. Nu ska jag dit och kolla. Nu ska vi snabbt in och köpa lite iskaffe. Har du plonka? Ja. Bjuder du? Ja då. Alltså jag ska visa en bild. Alltså det här, men jag måste bara visa den här. Alltså, vem hittar honom? Va? Han tycker han själv är så kattig. Och, otrolig bild. Ja, otrolig bild. Vi ska in på Mahal och köpa iskaffe nu. Because that's what we deserve. Vet ni vem jag är hemma hos? Ja, frugan. Frugan. Jag är tillbaka. Där allt börjar. Jag är så trött, hörni. Det är... Ja. Linnea här. Men Klara har lagat kokt potatis, lax och... någonting. Nej, citronsås den här gången. Men också någonting som min mormor brukade laga när jag var liten. Är kokta morötter i smör. Hur gott? Ibland förvånar jag. Ibland förvånar du. Så här har du det. Och här kommer laxen i citronsås. Också egengjord citronsås. Ja, du, jag blev förolämpad. Idag så man kan inte göra den där laxen med citronsås, den där färdigköpte. Jag bara... Men jag visste inte. För jag hade köpt en färdig citronsås. Men nu ska vi sätta oss här och myskväll. Och skvallra. Så som jag gör. Oh, so tonight I say another breakup song. So let it all make it play on and on and on and on. Han är min PT. Herregud, det här benpasset var inte en lek. Alltså, jag har ändå börjat bli... Jag har börjat bli stark nu, tack vare Emil. Men det gör ju också att han pushar mig hårdare för varje pass. Och det är vidrigt när jag väl... är där, men efteråt känns det helt otroligt. Och nu är vi på väg till ett möte. Jag har inte duschat och jag kommer inte duscha förrän i eftermiddag. För sån är jag. Sån är du. Sån är jag. Men det är lite hemligt möte, så vi hörs efteråt, tänker jag. Adios. Just det, jag fick det sjukt. Nej, Lillis fick det sjukaste telefonsamtalet idag. Alltså, ytterligare en hemlighet. Som kanske inte kommer bli av, men... Kanske. Det var jättekul. Alltså ni hade dött om ni fick veta vad. Men jag kan inte säga då. Så hela den här sekvensen blir bara irriterande för er att lyssna på. Det har med tv och jag, det kan vi säga. Ska få en egen show. Programledarroll. Eller en, ska flytta till landet. Gör en mandelmans takeover. Det är mycket nu. We'll see what happens with me. Men nu ska jag på möte. Hejdå. Puss och kram. Nu är vi på möte nummer 2. Och... jag har köpt med lunch från Reload. Det är alltså den trevligaste hälsotallriken. Med hummus, kyckling, bulgur, grönsaker. Nu fick jag. Ja, har du min paprika? Ja, och vitlöksdressing. Och nu ska vi planera hösten. Jag är alltså på min agenturs kontor som är jättevit som du ser. Titta vad fint. Och så har han så här. Titta, titta. Hej. Jag är hemma. Vad gjorde vi sist? Jo, mötet gick jättebra. Vi pratade om hösten. Om projekt som kommer vara nu. Och typ så här, hur jag skulle vilja att min höst såg ut. Vad min agentur kan göra bättre. Vad jag kan göra bättre. Vad Lucas kan göra bättre. Ett sånt möte.
Så att det känns kul, jag känner mig jätteinspirerad och fett taggad inför hösten. Jag älskar hösten. Hösten är 100% min årstid. Alltså allt från jobb till att tycka det är kul att klä sig till träning. Alltså allting känns kul och typ inspirerande på hösten. Så nu är jag hemma och skalar potatis. Jag ska ta falukorv och potatismos. Och somna tidigt har jag tänkt. Men jag ska inte sluta tänka på det samtalet Lukas fick idag. Alltså ni hade dött om jag berättade vad det handlade om. Vilket jag inte får. Jag har så mycket hemligheter för er som ni snart kommer få veta mer om. Okej. Jag måste lägga på nu innan jag säger för mycket. Puss och kram. Glöm inte att prenumerera. Hejdå.